Hi, my name is Peter Nordahl, and together with my friend Jörgen Elofsson, I have produced Agneta Fältskog's new album, A. And what you just heard me playing was the introduction to the song, The One Who Loves You Now, who is the first song on her new album. And from now on, today, we'd like to show you some clip behind the scene on how we made this particular song. Both with the strings and working in the studio, and yeah, I hope you will like it very much. Det är roligt med det. Folk fattar inte att det är en film. Bra, det är skitbra film. Tack, ska vi bara få en uppgång till Alba och Fänger? För den är lite... Boom, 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 boom. Jag vet inte om man kan göra något annat. Ja, verkligen. Tänk på barnens studier. Ja, det sitter liksom i väggen. Ja, vi lyssnar. Du börjar vandra på Risk It All Once More. Jag skulle vilja att den var istället för du skulle jag vilja att den var du boom. Är du med? Så att du lägger ut den första tonen där på Risk It All Once Boom Boom. Det är där du har klättringen. Vi provar det. Vi klipper in där precis på den. Det är det som blir fel, han byter ton. Vi tar på en halva. Här är det. Där är halva. Precis, ja. Tack. Det var det som var tokigt. Då har vi den.